GoQuick-pennan förenklar din behandling genom att säkerställa rätt dosering enkelt och tillförlitligt genom tre dagliga steg. Sätta fast nålen, ställa in den på förhand bestämda dosen och slutligen ge injektionen. GoQuick ska förvaras i kylskåp och läkemedlet är hållbart i 28 dagar efter blandning. Efter 28 dagar skall pennan kasseras även om den fortfarande innehåller läkemedel. Hur många dagar innehållet i GoQuick-pennan räcker beror på vilken dos du blivit rekommenderad att ta. När du väl kommit igång är hanteringen väldigt enkel men först måste du ägna några minuter åt att lära dig hur GoQuick-pennan förbereds. Kom ihåg att när det gäller barn måste injiceringen i början av behandlingen alltid övervakas av en vuxen. Med tiden kan barnet klara av injektionen på egen hand om ni båda är trygga med förfarandet. När barnet är redo att injicera själv kan det vara bra att titta på detta avsnitt tillsammans en gång till. Go quick pennan finns i olika färger för att motsvara olika styrkor. Din läkare skriver ut den styrka som passar bäst för din dos. Alla Go quick pennor är förberedda och används på samma sätt. I denna film använder vi en grön penna för demonstrationen. Kontrollera att du har alla delar du behöver. Du behöver en GoQuick-penna, en nål, en behållare för använda nålar och en nåldöljare. Först måste du sätta fast nålen på pennan. Ta av den vita pennhatten. Ta sedan bort förseglingen från nålen. Ta tag om ampullhållaren och tryck fast nålen på ampullhållarens spets. Skruva nu försiktigt fast nålen på pennan men dra inte åt för hårt. Låt båda nålskydden sitta kvar på nålen än så länge. Den nya pennan kommer med vätskan och läkemedelspulvret åtskilda. Dessa ska blandas. Kommande avsnitt visar hur du går tillväga. Håll pennan med nålen riktad uppåt. Bokstaven A ska vara vänd mot dig. Vrid ampullhållaren medurs tills bokstaven B klickar in i skåran. Vicka nu pennan försiktigt fram och tillbaka. Skaka inte pennan. Det kan skada tillväxthormonet. Kontrollera att vätskan är klar. Den ska inte vara grumlig. Om vätskan är grumlig så vicka försiktigt pennan igen Byt pennan om vätskan fortfarande är grumlig. Nu när tillväxthormonet är blandat måste du avlägsna luft från pennan. Ta av det yttre nålskyddet. Spara det på ett säkert ställe för du behöver det snart igen. Håll pennan med nålen pekande uppåt. Knacka försiktigt på ampullhållaren för att få eventuell luft att stiga mot toppen. När alla luftbubblor nått toppen så vrid ampullhållaren igen på samma sätt som du gjorde tidigare. Denna gång vrider du tills bokstaven C klickar in i skåran. Du behöver inte oroa dig om några droppar läcker ut genom nålen. Det är helt i sin ordning. När du har avlägsnat luften så kan du sätta fast nåldöljaren för att dölja nålen. Ta av det svarta locket från nåldöljaren. Om den inre delen glider ut, tryck då tillbaka den igen. Du kan använda det svarta locket till att göra detta. Rikta in den svarta logotypen på nåldöljaren mot logotypen på pennan. När dessa är riktade mot varandra så tryck fast nåldöljaren på pennan. Ett klick hörs när den fastnar. Akta dig för nålen, den sticker ut från nedre delen av pennan. Nästa steg kallas att testa pennan. Det gör pennan färdig att använda. Ta först av det inre nålskyddet och kasta bort det. Akta dig för nålen, den är vass och måste förbli steril. Om du har den gröna pennan så kontrollera att dosen 0,1 mg står i fönstret. Om du har den lila pennan ska det stå 0,3 mg. Vrid sedan den grå ringen i pilarnas riktning tills det tar stopp och slutar klicka. Håll pennan med nålen uppåt och tryck in injektionsknappen. Se så att vätska kommer ut från nålspetsen. Om vätska inte tränger upp, upprepa då testförfarandet igen upp till två gånger. Om vätska fortfarande inte tränger upp, så använd inte pennan. Kontakta din läkare eller sjuksköterska. Tryck nu på den svarta knappen på nåldöljaren för att frisläppa den inre delen. Nu är det dags att ställa in dosen på pennan. Du gör det genom att vrida den svarta ringen. Var försiktig så att du inte vrider den grå ringen när du gör det. Vrid den svarta ringen tills rätt dos är i linje med den vita markören. Din läkare kommer att berätta vilken dos du ska ha. Om du vrider dosen förbi den vita markören kan du bara vrida tillbaka den svarta ringen till rätt dos. Var alltid noga med att kontrollera att rätt dos är inställd. Det är viktigt att du inte ändrar dosen om inte din läkare ber dig göra det. Ibland går det inte att vrida den svarta ringen. Var inte orolig om det sker. Tryck bara in injektionsknappen igen tills den slutar klicka och försök sedan vrida den svarta ringen igen. Vrid den grå ringen i pilarnas riktning tills det slutar klicka och tar stopp. Din dos som visas på den svarta kolven ska vara i linje med den vita markören. Du måste kontrollera att dosen på den svarta kolven är densamma som dosen i fönstret. Om doserna inte är detsamma, se till att du har vridit den grå ringen i pilarnas riktning tills det slutar klicka och tar stopp. Se till så att du har förberett injektionsstället så som din läkare eller sjuksköterska har instruerat dig. Tryck pennan rakt ner så att nålen går genom huden. Använd tummen för att trycka på injektionsknappen tills det tar stopp och slutar klicka. Behåll ett lätt tryck med tummen på injektionsknappen och vänta 5 sekunder innan du drar ut nålen. Injiceringen är klar. Nu när nålen är använd ska du ta bort den. Kommer du ihåg att du sparade det yttre nålskyddet? Nu behöver du det. Du tar bort nålen med nåldöljaren på genom att enkelt sätta på det yttre nålskyddet på nåldöljaren. Det kommer att fastna med ett klick. Skruva bort nålen med det yttre nålskyddet. Släng den gamla nålen i en behållare för använda nålar så att ingen sticker sig på den. Vid daglig användning kan du behålla nåldöljaren på pennan och bara sätta på det svarta locket efter varje injektion. På så sätt kan pennan stå upp. Förvara GoQuick i kylskåpet. Varje penna är hållbar i 28 dagar efter blandning. Efter 28 dagars användning ska pennan kasseras även om den fortfarande innehåller läkemedel. Tänk på att beroende på vilken dos tillväxthormon som ordinerats så kan mer än en penna behövas under en 28 dagars period. Din läkare eller sjuksköterska kommer att tala med dig om detta. Och till sist, glöm inte att nåldöljaren inte ska kastas bort. Nåldöljaren kan användas flera gånger. Den är hållbar och designad för att användas igen. I ditt startpaket finns därför bara en nåldöljare. Detta är ett sätt att minska på avfallet och att värna om miljön. Vi hoppas att du tycker att demonstrationen har varit till hjälp. Som du ser är det väldigt enkelt att använda GoQuick-pennan och efterhand blir det bara enklare. Uppmuntra ditt barn att själv ta ansvar för GoQuick-pennan och dess förvaring i kylskåp. På så sätt når ni bästa resultat med genotropin. Du kan också använda en programvara med längddiagram och tillväxtkurva för att markera framsteg och ytterligare skapa motivation. Genom att använda denna instruktionsfilm för att friska upp minnet så kommer rutinen med att ta genotropin att bli mer och mer enkel och du kommer att känna dig väl förtrogen med hanteringen. Tala med din läkare eller sjuksköterska om du har några ytterligare frågor om genotropin eller GoQuick-pennan.